Tjena och välkomna tillbaka till Alkoholist TV. Jag befinner mig i Arvika hos Simon. Så det blir jävligt nice. Och jag har beställt en öl som jag inte provat. Han har inte provat, förmodligen inte. Han vet inte om vad det är, men det kommer bli kul här. För att det är lite med glimten i ögat här. Och det klirrar. Jag tar upp en flaska. Jag har fått en marsin faktiskt upp här. Och ja, så ser det ut. Kortöl. Perfekt. Ja. Så. Kortöl från... ja, vad heter de? Ja, KB från Lappland. 5,0%. Northern Brewers, Norrlandsbryggarna. Kortöl är en modern ljus ale som bryggs med äkta norrländsk kärlek. Smaken är maltig och ren med inslag av frisk citrus. Vad gillar du? Nya tidens öl med inspiration från Lappland, helt enkelt. Så att, ja, varsågod, här har du. Hur många procent var det? Fem. Långt av bara. Sitter jag redo med glas? Gött. Och den, jaha. Jag kan hälla upp själv, ja. Ja, precis, men det gör ju varsin. Mm. Jaha, oj då. Ja, det var ju det som var grejen. Ja, vi kan dela så här. Ja, men ja, absolut. Men vi kan ändå få ner det igen, och så ska jag fylla i. Fan, vad är det pysen? Mm. Är det pysen? Där var det. Så. Det blir väldigt citrus. Ja, det känner jag verkligen. Jag får lite, nästan lite halm. Jag tänkte säga lite talvar. Ja. Göteborgs rapesnus. Ja, den har jag aldrig provat i och för sig. Men det skulle jag också säga. Mm. Citrus, talvar och... det är något torrt där. Och sen är det... Kan det vara... Det är något citrusskal kan det vara också. Tomat också, men det kan vara för att vi har en tomatplanta bakom oss. Kan det vara. Första ölen med tomat. Det luktar gott. Ja, men faktiskt fräscht och trevligt och skapar bra väder också för en sån här. Men skål på oss så testar vi smaken också. Mm. Nu har det varit ännu tydligare med skogigt, trädigt. Ja, nästan lite kåda, fast inte riktigt, men lite. Nej, men kåta. Kåta, ja. Smakar lite kåta. Ja, men faktiskt. Den var god, men den var väldigt mild i smaken. Den smakar inte så mycket ändå. Nej, för det är ju inget här vanligt här lager liksom. Nu är den här en ale, jag säger pale ale. Men du vet ändå det här, för du ser att den är ofilterad och opastöriserad. Mm. Du ser inte igenom glaset. Nej, precis. Och då var det, det tycker jag, de behåller smaken genom att behålla liksom resterna. Ja. Men den har någonting det där, men lite barrigt. Mycket barrigt, det kommer mer och mer. Ja, eller hur? Mm. Kul. Ja, faktiskt. Mm. Blir nästan lite kåt också. Ja, man blir. Inte man ju då, men man blir extra kåt. Ja. Ja, jag pekade på flaskan. Mm. Inte på det där. Jag kunde inte låta bli. Mm. Ja. Mm. Och sen, jag kanske är så här. Ja, den har nästan, nu ska jag låta så jävla proffsig, men jag är inte proffsig. Det är som en fyllig kropp, att det blir såhär, att det händer saker hela tiden. Mm. Och sen är det också att den är, ja men det är någonting mer så bastant än såhär genomskinlig prips eller obrå liksom. Mm. Och sen när jag bara dricker mer, men jag får inte ut mer av det, brukar jag såhär, nej men nu vill jag njuta av den här, för jag känner en viss press när man ska hitta dofter och smaker när man sitter och pratar. Mm.
Nej, jag får nästan inte hjortron också. Ja, verkligen när du säger det. Mycket hjortron. Det är lite surliga, precis. Och är inte det lite typ Lappland också? Hjortron. Skogens gubb. Ja. Att det är liksom, eller är jag ute och cyklar? Ja, men norrlänningar i alla fall. Ja, så ja. Liksom tallbar, hjortron. Mm. Jag förknippar hjortron med de värmländska skogarna eftersom det är säkert. Jag har du sån. Men ja. Mycket hjortron faktiskt. Coolt. Mm. Nej, jag tycker att den är god, så den får 3,8 eller 4 av 5. Mm. Ja, men jag håller nog, för den här skulle inte jag palla dricka 2 och 3 av. Efter nej, det räcker med ett glas tycker jag. Så jag vill inte höja den till skyarna, men jag uppskattar den att det finns. Ja. Så jag skulle också säga att landa någonstans svag 3,9, men 3,8 liksom, tydlig, liksom, bara för att man hittar den här typiska tallbarren. Jag älskar tallbar i... Men jag tror att hjortron gjorde att tallbarren försvann. Jag tänkte inte på hjortronen först. Utan nej, det är så jag bara, åh jävlar, det är skitmycket hjortron. Ja, men jag har fått inte det heller. Men om du tittar på färgen så skulle det kunna vara också hjortronbaserat. Men men jag ser 3,85 tydligt bara för att den är udda på något sätt. Mm. Bra namn också. Ja, verkligen. Sen, ja, det är ju lustigt. Men bara känner... För det var min kollega på Systembolaget, han är döv, så han visade mig teckenspråk hur man gör kåt. Man gör så här. Ja, det ser nästan ut som att... Ja, jag är kåt, alltså stup sex. Ja. Nej, men... Kunde om den kommer med. Tveksamt. Vi får se. Ja, gör man så här, fingrarna så här, betyder kåt. Och då... Då nämnde han det, sen kommer den här växeln, vad fan, jag tar med en öl, vad fan ska jag ta med i det här, vilket är det, och bara överraska. Och så kom just kåt öl, för jag, det här är ju deras pale ale, men jag har druckit IPA en gång. Men den, jag vet inte vad jag, varför jag valde den då, priset eller vad det var, men såhär, kul i alla fall. Som jag har provat IPA, det var nog snarare det som var första. Ja. Jag menar, har jag provat IPA, du vill inte jag dricka en till med dig när jag redan har provat det. Nej. Så att, skål på sig gossar. Skål på er. Gossar. Skål på sig gossar.